Då ska vi snacka lite Anova för beroende mätningar. Alltså upprepade mätningar. Samma personer har blivit mätta på den, på den beroende variabeln. Det är mycket beroende och oberoende här, men samma personer har blivit mätta på utfallsvariabeln vid flera tillfällen. Så vi har longitudinella data. Då kör man Anova för beroende mätningar. Repeated measures Anova på, på engelska. Ja, så det stod ju där ja. Och det här är bra, det är bra att ha upprepade mätningar om man kan. Det är bra att mäta samma personer vid flera olika tillfällen. För vad man kan göra då är att man kan räkna bort variation i den beroende variabeln som beror på vilken individ värdena kommer ifrån. Så Om vi har life satisfaction som vår utfallsvariabel till exempel så kan vi mycket väl tänka oss att vissa individer ligger högre än andra generellt sett. Men om vi bara mäter personer vid ett tillfälle så kan vi inte veta hur, så att säga, hur stor andel av deras mätvärde beror på någon annan oberoende variabel, någon grupp de ingår i, respektive hur mycket som beror på deras personlighet, vilka de är som individer. De här två sakerna, till exempel, om vi har personer i olika behandlingsgrupper. Vi ser att Lisa är i behandlingsgrupp A och har en life satisfaction på 7. Så ser vi att 7 är rätt högt värde. Då kan vi inte veta, är det så att Lisa har ett högt värde på life satisfaction för att hon generellt sett har hög life satisfaction? eller beror hennes relativt höga värde på sju, beror det på att hon ingår i behandlingsgrupp A? Så om vi bara har en, ett värde per person och gör, ut, kör Anova för oberoende mätningar så kommer den här individuella variationen eh, i den beroende variabeln, den kommer att räknas som mätfel. Den kommer bakas in i mätfel. Så vi kan inte särskilja mätfel från effekten av individ. Men har vi flera mätningar per person så kan vi ju räkna fram deras generella nivå över de olika mätningarna på den aktuella beroendevariabeln. Och så kan vi räkna bort den liksom, generella nivån från mätfel. Så mätfelet blir lägre, när vi, det blir mindre, när vi har upprepade mätningar. Och vad det leder till att vi får högre power. Vi får högre sannolikhet att hitta signifikanta effekter om de faktiskt existerar, om vi har mätt samma personer vid flera tillfällen. Vi har några antaganden. Den beroende variabeln är normalfördelad i alla populationer. Ja, än så länge har vi bara en population, men vi kommer till, när vi kör mixed anova, så har vi även grupper. I det här fallet vi, kör vi bara en grupp, men då är antagandet att den beroende variabeln, utfallsvariabeln, är normalfördelad i den populationen som stickprovet representerar. Och det är samma som för de övriga anovorna. Och samma är också att observationer är oberoende. Så vi ska inte ha grupper inom grupper, vi ska inte ha gifta par inom grupperna och så vidare. För då tenderar det att leda till minskad standard error, minskat medelfel, vilket ökar risken för typ 1-fel. Så grupper inom grupper, beroende mellan observerade värden mellan olika individer måste man ta hänsyn till. Och det kan man göra till exempel med multilevel modeling, men det gör vi inte här. Det kan vi inte, det kan vi inte med vanlig, vanlig variansanalys. Sen har vi ett extra antagande här, sfäriskhet, sfäricity på engelska. Och det är att vi har det här antagandet, alltså beräkningarna bygger på de här antagandena. Så beräkningarna funkar som bäst om de här antagandena är uppfyllda. Om de inte är uppfyllda så kan vi inte riktigt lita på resultatet från, från repeated measures anova. Så det här antagandet om sfäriskheten säger att vi har homogena varianser för alla differenser mellan de upprepade mätningarna. Och Det kanske var lite kryptiskt, så vi tar ett exempel. Så säg här, som ett enkelt exempel, säg att vi har mätt sex personer vid tre olika tillfällen. Ja, vi kan säga att det här ser ju ut att vara något IQ-aktigt. Vi kan ju säga att det är intelligens, att det är intelligensmätning vid tre olika år till exempel. Så person 1, 95 första året, 84 andra året, 92 och så vidare. Vi, utifrån de här tre värdena kan vi räkna fram tre differensvariabler. Så T1 minus T2, T1 minus T3, T2 minus T3. Så T1 minus eh, T2 för person 1. Eh, 84 minus 95 minus 11 för person 2. 86 minus 89 minus 3. T1 minus T3. Eh, Okej, okay, jag verkar ha tagit tvärtom här. Eh, från T1 till T2. Från T1 till T3. Så i den 92 minus 95, minus 3, 117, minus 89, 28 och så vidare. Och den sista här, förändring från T2 till T3 för person 1, en ökning från 84 till 92, alltså en ökning med 8 och så vidare. Så utifrån tre, tre mätningar så kan vi skapa tre differensvariabler. Och variansen på de här Variansen på den där förändringen från T1 till T2, 137,37. Från T1 till T3, variansen 190. Från T2 till T3, variansen 145. Vad det här antagandet om svärriskhet säger är att variansen på de här tre differensvariablerna är densamma i populationen. Så vad vi kan göra är att vi kan testa, vi kan signifikanspröva skillnaden mellan de här varianserna. Så i det här fallet skulle vi kunna signifikanspröva skillnaden mellan 137, 190 respektive 145. Och då vill vi att det inte ska vara någon signifikant skillnad mellan dessa. För om det inte är någon signifikant skillnad mellan de här varianserna på differensvariablerna så uppfylls kravet om sverighet. Om det inte uppfylls då kan vi inte riktigt lita på resultatet från repeated measures sanova. Men då finns det lite olika sätt att kompensera för bristande jag går, inte in på dem. jag går inte in på det nu, men i inspelningen om jamoavi så går jag igenom det här. Det här testet, att man kan, testet som man kan ta till för att testa om det finns någon skillnad i varianser, alltså testa sveriskhet, det finns ett test som kallas för Malklis v Vi tar ett exempel. Så här har vi åtta patienter. Ja, och då har vi data i så kallad long så vi har en rad per mätning. Så patient 1, patient 2, åtta patienter. Och vi mäter deras grad av migrän vid tre olika tillfällen, tre olika veckor. Vecka 1, vecka 2, vecka 3. Patient 1, vecka ett har migrän i 22 timmar. Vecka 2, 8 timmar. Vecka 3, 6 timmar. Patient 2, 19, 10, 4 och så vidare. Så mängden migrän vid de tre olika veckorna för respektive patient, för de åtta olika patienterna. Okej. Okay. Och då kan vi räkna fram lite olika saker. Vi har totalmedelvärdet, så medelvärdet för alla de här 24 värdena är 12. Det har vi där. Medelvärde för respektive patient. Så patient 1 har värdena 22, 8 och 6. Det blir ett medelvärde på 12. Patient 2 har värdena 19, 10 och 4. Det blir ett personligt medelvärde på 11 och så vidare. Så här är de personliga medelvärdena. Medelvärdet över alla tre veckor för respektive patient. Och så har vi medelvärdet för vecka. Så om vi tar alla migränvärdena för vecka 1 så är medelvärdet för dessa 21,75. Om vi tar alla migränvärden för vecka 2 så är medelvärdet för dessa 8,75. Och medelvärdet för alla migränvärden vecka 3 är 5,5. Så ni ser att det här upprepas. 1,75, 8,75, 5,5 och så vidare. Så medelvärde för respektive vecka. Ja, och som ni har blivit vana vid nu sätter vi igång och räknar sum of squares. Sum of squares totalt. I varje rad så tar vi observerat värde minus totalmedelvärdet i kvadrat. Så rad 1, vilket då är patient 1 vecka 1, 22 minus 12 i kvadrat blir 100. Ska vi ta något annat exempel? Här nere, patient 5 vecka 2, då blir det 13 minus 12 i kvadrat, det blir 1. och så vidare. Så vi gör det här för alla personer vid alla mättillfällen. Då får vi en sum of squares, total samma of squares här nere, 1562. Okej, okay, så det blir ett mått på hur mycket variation vi har i, i migränvärdena. Okej, samma squares patient. Då har jag till och med skrivit här. Medelvärdet för person minus totalmedelvärdet. Så för, då blir det samma... Ni ser att det upprepas alltid tre gånger, för det är per patient. Så för patient 1, då har vi patientmedelvärdet. För patient 1 är det 12. Då tar vi 12 minus 12 i kvadrat. Det blir 0. För patient 2, som har 11 i personligt medelvärde 11 minus 12 i kvadrat, det blir 1. Person 3 har ett medelvärde på 8, så i de tre raderna från patient 3 så blir det 8 minus 12 i kvadrat, det blir 16. Och så vidare. Vi gör så i varje rad och summan har vi här nere 315. Okej, okay. så summa av Sum of squares, summa av så att säga, skillnader, variation med, mellan individer. Så det här är sum of squares som kan förklaras av vilken individ värdena kommer ifrån. Ja, Så gör vi samma sak för vecka. Så veckomedelvärdet minus totalmedelvärdet i kvadrat. Så rad 1, då har vi ett veckomedelvärde eftersom det är vecka 1, 21,75. Minus totalmedelvärdet på 12 i kvadrat, det blir 95. Okej, och då upprepas det här. Ni ser, det är ju alltid 95 och för vecka 2 så blir den kvadrerade avvikelsen 10,6 och för vecka tre 42, 3 42,3. Och ser ni att det upprepas, för det är alltid vecka 1, 2, 3, 1, 2, 3. Summa summarum här nere, 1183. Så det är så pass mycket sum of square som, som beror på vilken vecka mätningen kommer ifrån. Så 315, det som beror på vilken persontat data kommer ifrån. 1183 beror på vilken vecka värdet kommer ifrån. Okej, okay. så. För att och vad vi vill testa nu, för det är det vi testar, finns det någon skillnad i genomsnittligt värde mellan de tre veckorna? Nollhypotesen säger att nej, det finns inget, utan genomsnittlig grad av migrän kan antas vara densamma för alla tre veckorna. Och alternativhypotesen säger då att genomsnittlig grad av migrän kan inte antas vara densamma för alla tre veckorna. Det finns en skillnad mellan åtminstone två av de här veckorna. För att räkna fram en F-kvot så behöver vi en residual. Och residualen, Samma of squares residual, den står inte här. Men den, sum of squares residual, det är samma sak som en vecka gånger individ, interaktion. Okej. Okay. Det som inte kan förklaras av individ och inte av vecka, det är samma sak som en vecka gånger individ, interaktion. Och interaktioner har vi stött på förut. Det räknar vi fram så här. Vi tar totalt summa squares, alltså 1562 minus samma squares som kan tillskrivas individ, patient, 315 minus samma squares som kan tillskrivas vecka, 1183. Så 1562 minus 315 minus 1183. 64 eller 64,3 för att vara lite mer exakt. Och då ser ni att det är exakt samma som vi har i outputen här. Det är bra, att vi kontrollerar så att statistikprogrammet räknar rätt, 64,3. Det är alltså så det har räknats. Och det som beror på veckan, det ser ni, har vi det här 1183 och det är ju det värdet vi har här nere. Så sum of squares, det vill vi omvandla till varians, så då vill vi dividera med frihetsgrader. Frihetsgrader för vecka, vi har tre tillfällen, Så tre minus ett är två frihetsgrader. Residualfrihetsgraderna, det räknas på samma sätt som vi har räknat eh, frihetsgrader för interaktionseffekter förut. Så i det här fallet så är ju att det här residual sum of squares. Det är samma sak som en veckagång i individinteraktion. Så då räknar vi så här, antalet tillfällen Antalet, äh, antalet individer, 1 minus 1 multiplicerat med antalet tillfällen minus 1. I det här fallet har vi åtta individer, så det blir 8 minus 1 multiplicerat med tillfällen, tre, tre stycken minus 1. Det blir alltså 14 eh, degrees of freedom. där. Det ser vi där. 14. Och vad vi gör nu, vi tar sum of squares dividerat med frihetsgrader. så. 1183 dividerat med 2, vi får 591,5, eh, mellan, varians mellan veckorna vad gäller grad av migrän. Och residualen 64,3 dividerat med 14, 4,6. Så tar vi en kvot av dessa, 591,5 dividerat med 4,6, vi får 129. Och då vet ni att F-kvoten, de här beräkningarna, så som de utförs, så F-kvoten förväntas vara ungefär 1, om nollhypotesen stämmer. Om nollhypotesen stämmer, den genomsnittliga graden av migrän, är den samma för alla tre veckorna, så förväntar vi oss att de här två min squares ska bli ungefär samma. Alltså att F-kvoten blir ungefär 1. Så i det här fallet blir F-kvoten 130 gånger så står som vi skulle förvänta oss att den blir om nollhypotesen stämmer. Vad är sannolikheten för att med 2 och 14 frihetsgrader få en f-kvot som är 129 eller större? Jo, den är jätteliten. Den, den är nog ännu mycket mindre än vad som står där. Men det här är liksom max i Jamovi. Den är mindre än 1 promille. Mindre än 1 promille och här ser vi Vecka förklarar, det finns ingen omega square för för beroendemätningar, så vi kör Eta här istället. Så vilken vecka data kommer ifrån kan förklara 76 av variansen i, i migrän. Eftersom p-värdet är jättesignifikant så förkastar vi nollhypotesen. Vi säger att sannolikheten för att få dessa data de, om den genomsnittliga graden av migrän är densamma vid alla tre veckorna, den sannolikheten är jätteliten. Så vi förkastar nollhypotesen och säger att det finns en skillnad i genomsnittlig grad av migrän mellan åtminstone två av veckorna. Men då vill vi veta lite mer exakt mellan vilka veckor då. Då kan vi göra ett posthoc-test. Så här har vi, jämför vi alla veckorna parvis mot varandra med post posthoc-test. Okej, så vecka 1 minus vecka 2, min difference 13. Det betyder att genomsnittlig migrän vecka 1 är 13 timmar högre, vi säger att det är i timmar det här, än vecka 2. Det är alltså den skillnaden där. den är stor skillnad. Eller jag, jag vet inte om man ska säga så. Den skillnaden är i alla fall, 13. Och den är signifikant. Så signifikant lägre grad av migrän vecka 2 jämfört med vecka 1. 1 mot 3, 16,25, är en större skillnad. Det är skillnaden däremellan och den är också jättesignifikant. Så Signifikant lägre grad av migrän vecka 3 jämfört med vecka 1. Och 2 mot 3, den där, mindre skillnad, men den är fortfarande signifikant. Så alla skillnader är signifikanta här. Vi kan anta att den genomsnittliga graden av migrän är högst vecka 1 innan behandlingen drar igång. Och så är den signifikant lägre en vecka senare efter behandlingen. Och det verkar vara en bra behandling så effekten så att säga, kvarstår. Det är till och med så att efter ytterligare en vecka, alltså vecka 3, så har vi lägst grad av migrän. Signifikant lägre än vid de två andra tillfällena. Så det skulle bli slutsatsen av det här. Repeated measure, Vi testar om det kan antas finnas en skillnad i genomsnittligt värde på den beroende variabeln mellan de olika mätillfällena. Okej. Okay. Som sagt, jag sa att det är bra med upprepade mätningar. Det ger, för då kan vi separera så att säga ren mätfel från individuell variation. Så då får vi mindre residualer, vi får mindre felvarians och därmed får vi högre power i analysen. Okej, okay, Så här. det här är den analysen vi precis gjorde. Det, här, det var jättesignifikant med en F-kvot på 129. Okej, okay, här har jag använt samma data fast jag har grupperat det så istället. Tänk er att värdena från vecka 1, alla värden från vecka 1 att det är så att säga en egen grupp. Så, grupp 1. Och alla värden från vecka 2 är en annan grupp, grupp 2. Och alla värden från grupp vecka 3 är en grupp. Så istället för att vi behandlar det här som åt, eh, tre värden från åtta personer så behandlar vi det som eh, 24 värden från eh, tre grupper. Åtta personer per grupp. Okej, okay, men det är alltså samma siffror och det ser vi här att den här weak eh, samma of squares den blir exakt densamma, för den beräknas på samma sätt. Eh, Df blir 2, för här är det så att säga två, tre grupper minus 1 det blir två. Här blir det två, tre mättillfällen minus ett, det blir 2. Och därmed, eftersom de två är samma, så blir min square variansen den samma här, 591,5. Ni ser, även om det är jättesignifikant här också, så har ändå F-kvoten sjunkit från 129 till 33. Okej, okay, så det är betydligt lägre F-kvot här. Vi har, vi har lägre power i den här analysen jämfört med den här analysen. Varför då? Jo, för ni ser här residual sum of squares, så att säga eh, skillnaden, skillnaden mellan de eh, åtta värdena per grupp. 379 istället för som vi hade här 64,3. Så här 64,3 det är det som återstår av de här 379 när vi har räknat bort det som kan eh, bero på individuell, individuell generell nivå i migrän. Så då sjunker ju den kraftigt eftersom vi kan ta hänsyn till detta. Och därmed så blir den här felvariansen 4,3 här, den blir betydligt mindre än 18 här. Och eftersom vi dividerar med felvariansen så blir F-kvoten här vid upprepad mätning den blir betydligt högre än motsvarande F-kvot här. Så vad det här visar är att upprepade mätningar, eftersom man kan särskilja individuell variation från, från felvarians, så får man högre power i analysen. Det är större sannolikhet att hitta signifikanta effekter om man har den typen av data.